Det handlar om en sjukdom som är omgiven av många många myter. 60 000 har epilepsi idag i Sverige. Ja, precis. Och Det är många när man vänder sig om i, i folksamlingar som, som står där med, med en potentiell sjukdom som kan leda till ett anfall där man blir medvetslös. Så Men... det, är, det är bra att kunna och veta och förstå och hur man ska hantera detta. Då för, för Den som får det kan oftast inte Gör någonting åt det. Det finns ju lite olika former av anfall. Men vad är epilepsi? Det man tänker på det är ju själva anfallet. Men vad beror det på? Vad är det för något? Alltså det, det finns olika orsaker det kan bero på eh, som vi kan komma till. Allt ifrån att man har infektioner, att man har fått stroke, det är vanligt i äldre, eller eh, det kan finnas från födsel eh, och sådana här saker. Ett skalltrauma eh, som ger det eh, som resttillstånd. Så det finns flera olika. Och, och en, en stor grupp vet man inte. Men det är alltså ett elektriskt kaos. det är vi, Alla signaler kommer samtidigt. I normala fall, när vi har, om vi skulle ta, titta in här i, i kroppen. Mm. Jag tänkte jag kör igång lite här och visar. Vi tar oss in i kroppen och i nerverna. Eh, och I centrala nervsystemet har vi nevron, ett par stycken, närmare, närmare bestämt ska jag säga, kanske 100 miljarder. Oj, nevroner, Hundra ja. miljarder neuroner. Så, så vårt tänkande uppstår i de här kopplingarna. Här kommer signaler i ett nätverk. och då är Det här symboliserat som en, en ljus, och där går informationen vidare till nästa cell. som gör att du, En tanke, går vidare en reaktion, en sinnesförnimmelse någonting går vidare. När epilepsin uppstår, beroende mm. på var i hjärnan, mm. eh, då är det ett kaos. Då plötsligt avsöndrar alla celler eh, sin signal, allting samtidigt. Det är liksom ett fyrverkeri där man brände av alla pjäserna på en gång. Aha. Och då får man då, Om det är ett lokalt, så kanske man kan få ryckningar i en arm eller en hand. Man kan få... Eh, ett, om det är generellt, då får man det klassiska generella, som kallas många gånger, grand mallanfall. Mm. Eh, och Det börjar ju oftast med 15 sekunder stelhet, medvetslöshet, man faller och sen går det över i kramper och sitter i ungefär två minuter. Och det kan ju se ganska obehagligt ut. Måste man veta vad epilepsianfallet har orsakats av för att kunna behandla? Eh, så små, vi, nej, det behöver man inte. För sjukvården behöver vi inte, utan vi vet hur man ska göra. Det är ett vanligt som heter Diazepam, ett förstahandsmedel som är kramplösande. Det kommer man börja med i, alla, i stort sett i alla fall. Och det kan man ge både i kinden, man kan ge det i näsan, man kan ge det i stjärten. Man måste alltså inte ha en infart när man börjar om till exempel ambulanssjukvården fångar upp det här, vilket är det vanligaste. Då. Mm. Men kan man få ett anfall? Alltså kan det bli ja. så här, överbelastning en gång i livet utan att det egentligen finns någon annan orsak? Ja, så och, man inte, det ja. och det är en rätt stor grupp. Alltså nästan var, var tionde, var tjugonde person kommer någon gång i livet få ett anfall och inte mer. Och den, de kan te sig på olika sätt. Eh, och det, det kan jag själv intyga, i min egen familj så har det funnits. Eh, ett sånt här som inte kom i samband med pubertet och i samband med stress, och det är mm. stressutlöst. Eh, så att, eh, ja, det finns. Och Sen har vi ju det här stora fenomenet också som alla känner till med, med feberkramper. Och det, det. Men det kan man särskilja, och det leder inte till epilepsi senare i livet. Om barnet mm. har barn feberkramper alltså bli epileptiker sen. och Så, där. Mm. så är det inte. Men Mikael, innan vi går in på vad man ska göra då, då ifall man bevittnar ett epileptiskt anfall ska vi titta på myterna, de ja, vanligaste myterna varför kring epilepsi. E ja. Och då har vi då en person som man kanske ah. eh, och då ska man ju som, som sjukvårdspersonal nu om någon får ett epileptiskt anfall ramlar de kull. Eh, det kommer man ju inte se. Utan Man kommer se en medvetslös person, kanske. och då måste man komma ihåg att det finns andra skäl till mm. så man inte bara är inne på det där. Men då ska man självklart stoppa någonting i munnen så patienten inte biter sig. Mm. Nej! Men det är ju typ det första. Varför har man fått höra det hela därför livet? Det är för att det tuggas. Eh, eh, det, det kommer fradga ur munnen här. Mm. Det gör det ganska ofta på lite olika sätt. Så här, men det måste inte göra det. Nej, man tänkte att de skulle tugga i sönder tungan. Ja, men just det. Det Och det gör de ibland. Men det får vara så. Mm. Men det farliga här det är ju att man stoppar in någonting som kommer ner i luftvägarna. Då spelar det ingen roll vad du gör med epilepsin. Då kommer du få andningsbrist eh, mm. alltså och, och, och kvävas. Mm. Och det... Och så man vet inte hur det blir. Man kan också, jag har haft, haft patienter som har, man, där man har stoppat in, som har tuggat av sig en tand och dragit ner den i lungorna. Det kommer att bli en svår lunginflammation. Eh, och sen så, de drabbade måste till sjukhus. Har man en känd, utredd epilepsi behövs inte det. Nej. Första gången ska alltid utredas, mm. i synnerhet eh, om det är barn. Då. Och sen Att man blir våldsam innan det är heller inte sant. Däremot så kan man få, vad det gäller lite mer lokala anfall om man får det till exempel i eh, tinningloberna, så kan man få en aura. Nånting är på gång. Mm. Du känner en lukt som inte finns. Du, du, du ser någonting, du kommer på någonting. Eh, alltså, och, och hör saker som inte finns. Därför att det är, la, det är liksom elektrisk laddning i, i den alltså, Det här kan man väl ha ändå. Ja. Det här känner jag mig när jag går hem mm. från jobbet. Mm. <laughs> jag har mycket. Ja. Men, men Mikael, det ser ju ganska otyckt ut tycker jag. Om man ja. bevittnar ett, ett anfall. Man ska inte ringa ambulans då? Eller ska man alltid göra det? Tycker jag ja, ja, det tycker jag att man ska ja, göra om det. Om det är en okänd person. Att, alltså. ja, ja. Och I synnerhet då, om den är medvetslös. Det, och det finns... Vi har vill en lista lite vad man ska göra. Ja, vi kan kika på den. Ja. Eh, därför att man vad det gäller de här utbredda anfallen då, då blir man medvetslös och ramlar, man tar inte emot sig. Nej. Man kan mycket väl eh, hamna dels hamna på rygg mm. och slå sig illa eh, av detta. Men vad man då gör, nu har vi kommit fram till det här att sätta ingenting mellan tänderna, det är någonting. Eh, och lägga någonting mjukt under huvudet, det är eh, väl Trevligt då, inte jätteviktigt. Det viktiga är, som jag har pratat om så många gånger, man kan, är att om man nu kan se hur jag ser ut i ansiktet just nu så är det... Man alltid söker det underbytt. Just det. Frigöra För Då har man fri luftvägar. Ja. Mm. Och det kan man genom att trycka fram käken. Och mm. sådär. Lös upp slips eller skärp. Man ramlar och så ja. drar det åt sig. Man får, det är som, det är, så slips, det är bara lätta på. Eh, och lika så skärpet för det brukar många gånger störa andningen. Ta av glasögonen, det är ju för att de inte kanske ska gå sönder när man ska få mm. splitter. Lägg, när, lägg personen på sidan med huvudet lågt. Det som heter framstypa sidoläge, som heter stabilt eh, läge och sådana här saker, det också är också helt inriktat på att man ska ha en fri luftväg. Mm. För att det går åt väldigt mycket syre när man börjar krampa och skaka. Då går det en väldigt syreförbrukning. Mm. Och så stannar man kvar, eh, man blir väldigt trött efter ett anfall. Så att man stannar väldigt Gärna kvar tills ambulansen kommer. Mm, supertydligt. Mm. Vad fint Mikael, du kommer tillbaka och då kommer ja. du svara på tittarnas frågor också. Kring Absolut. epilepsi. Ja. De kan ni skicka in på fraga.doktornsnabla.tv4.se. Mm. Och gör det, ställ era frågor om epilepsi om en liten stund i nyhetsmorgon. kommer Mikael tillbaka.